Vart är stropsen, Mikart? Va? Vart är stropsen? Vart är... Nej men de ligger här. Kolla. Jag lyfter ju på den där. Jag med. Jag är helt säker på att vi kollade. Jag fortsätter spilla olja i din motor, ja. Okej. Okay. Det var ju på turbosträcka häromdagen. Ja, men du har ju även ett läckande tråd. Jo, jag har ju det, men säg inte till någon. Läkande så att du behöver flera liter? Nej, eller? Nej. Det är bara det att när den har blivit varm, då bara... Ja. Ja. Är vi klara där under? Ja, det är fullt vatten. Är vi klara? Är Tommy klar? Ja, exakt. Är jag färdig med din bil? Det är som vanligt, vet du. Ja, men du bara går och surra med alla andra. Då får man skruva upp din bil. Bil. Sluta skär dina saker. Det är väldigt lite folk här. Det är bra. Vilken är de bra? Nu vet jag inte, men någonting som inte är bra, det är handbromsen, för den finns inte. Var tog den vägen då? Ja, det vet jag inte. Det är inte ut att behöva. Jo, men jag vill ha den där i början, för att första kurvan är egentligen en trean, men jag kan inte vara så aggressiv i trean där. Jo. Oj, olja hela motorn. Oj, nej. Aj. Oj, nej. Det här är nog det som... Det är nog det som var i den här. Då. Han gör det. Det tämde han fint. Ja, det ser ut som Baileys typ. Det ser nästan gott ut. Ja, men jag har haft igång den. Det är en större vimsburk. Ja, det tror jag. 5 liter. Då är det jättemycket. Eller åtminstone tämma. Har vi någonting att tämma i så jag kan tämma nu? Tomma oljedunken. Ja, det är klart. Nu är han ju tom för jag har ju skickat allting ut genom. Då är det lite högt. Oj. Dra inte huvudet på huvudet. Oj! Det att det inte skvätt ut på rutan genom spjäll. Nej. Ja, hur ska jag nå? Skvätt in i lyktan då. Men svar vet inte. Inte brinner det här. Kanske var jag som hade gitt en ikon. Ja, det har ju justerat sig själv. Det nu kan jag lova. Nej, det var skit. Det gick nu när det är 3 turbosträck ovanför. Nej, fan. Är du turbosträck? Nej, det är på max. Det är på max. Ha!
Det är för mycket. Tydligt. Håller du på att göra en blöja typ? Ja, jag har sett att ifall man har 1000 häst, då gör man så här. Jag bara hoppas att den var full sen innan. Och nu bara sket vi ut. Jag kommer inte ihåg att hade vi några Davis problems sista gången vi körde förra? Nej. Nej. Men jag hade även... När jag tog fram 740 efter vintern, det är husen tragiskt. Det blir bättre nu. Jag måste förmodligen gå... ringarna som är typ smårost där inne och inte tät. Man får gasa ner tills de sliter in. Man får gasa in dem, vet du. Gasa in dem. Dog han av? Nej, jag trodde jag hade rensat fyran för jag la i den där och sen då hände ingenting. Så att... Men jag vet inte vad som hände. Jag har fyran här nu i alla fall. Men jag... Jag vet inte, den var i läge men det bara... Nej. Den hoppade. Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Men han var ingen glad i alla fall. Hur jävla lång är? Ja, lång igen. När jag kör kört på varv, då har jag typ... Han nuddar såhär 91, 92 kanske, precis när jag kommer ut. Och sen lagom när jag står där borta igen, då är han såhär 88, 89. Mm. Så att det är precis så han hinner liksom återhämta sig innan, perfekt, innan man kommer ut igen. Det är kanske är en bra viss att man måste vänta. Vad fan var det där? Ja, jag vet. Han har gått till sig. Säg det. Va? Du säger ju det. Ja. Kommer det är min... Går det bra alltså? Ja, det är inte sämre. Det är okej. Va? Någon växellåda kvar. Jag vet inte vad som händer. Jag tänker inte försöka spacea till det med att lägga i fyran på väg ut där nu mer tror jag. Vi behåller trean och ser ifall vi får... Ja, jag vet inte. Vi får prova fyran senare. När jag känner mig nöjd med att explodera fyran, då kan vi prova fyran igen. Det var exakt min tanke. Jävla gris. Ja, du fick en blomma i alla fall. Ja. Han fick ett bakljus mindre. Ja. Undrar hur panelen ser ut. Ja. Bakljus, det är i höjd med det här. Yeah.
Nej, resten är små bitar på banan. Nej, man. Men där sitter, kolla här! Kristlapp där, kristlapp här. Nej, man. Du vet någonting som jag lärde mig nyss. Jättehård jämfört med de jag precis körde på. Ja, ja, ja. Hon är asskön, hon är borta. Och jag bara, ja, det blev lite nära den här gången. Hon kom fram bara, ja, går det bra eller liksom så där. Ja, jag var lite nära muren liksom. Då kollade hon bak och så bara, nej, det där går ett varv till. Det var inte så illa. Nej, det är ju inom speck. Ja, ja, ja. Det såg faktiskt bättre ut än vad jag trodde att det skulle göra. Right? Jag trodde att vi skulle ha en knäckt bakskärm, jag minns. Ja, nej, det där är ju precis på gränsen mellan för mycket och coolt. Fast nu måste jag köpa en baklykta, för det tycker jag inte om. Vad fan köper jag baklykta till? Ja, finnen. Ja, kanske köpa stötfångare också. Vad karossen gör, så även om man tar i mun, då tar du vingen. Tar man vingen i stängslet. Åh nej! Jag får ballongdäck bara. Ballongdäck, ja. Den här sidan. Jag har den här sidan som allting lossnar på. Ja, okej. Okay. Ja, det var därför listen drog också. För att jag slog sönder den. Andra glowen då. Ja, just ja. Kavla här inne. Ja, den sitter kvar den. Åh, jävligt. Ja. Han har rackit med sig där själv. Ja, ja. Mm. Micke, ja? Jag får hålla på PT-viran.
Nej, ja, fyran är farlig. Men fyran är rolig också. Ja, jo. Jävlar vad det går. Det är dyra. Ja, jo, han verkar vara dyr. Nu kommer han med grejer. Än så är han åt oss att sluta lägga på fyran. Han har fått läckage också. Ja, inte vad jag vet. Jag vet inte, vi har inte sett någonting eller? Han ville bara att det skulle kolla. Ja. Får du köra med? Ja, jag vet inte, hur länge håller ni på idag? Hur mycket var klockan så? Ja, 23. 23, ja. Ni slutar fyra. Ja, men då vet jag inte om det... Har inte så mycket mer däck kvar heller. Vi vill köra upp två uppsättningar till. Kanske ett sätt kvar. Jaha, ja, men då gör vi väl av med det då? Du vill väl kunna köra på släp också? Ja, men jag har ju 18 tummarna till det. Men du är dåligt inflytande. Har inte du någonting att göra där borta? Jo. Det är vi som hjälper er. Ja. Kom till catch tank. Det är mindre och mindre. Jävla farmorkörning. Alltså jag borde inte lägga i fyran för allting blir... Ge fan i den. Det blir väldigt varmt och det blir väldigt mycket däck. Det lossnar mer och mer delar från bilarna. Ja, fast å andra sidan, vi sa ju från början, det var det första vi sa, att de här plastgrejerna skulle ju explodera och ryka, så att... Men... Ja, men testa femman då. Nej. Så roligt ska vi inte ha. Ja, precis. Jag har ju en sexan också. Hör den bara på en gång. Fan, nej! Sexan då. Nej! Mitt i kurva. Nej! När har du pivan? Han har tillräckligt jobbigt liv som det. Granny shift i natten. Jag har haft en sån här tejp. Jag vill sno en sån här tejpbit från 80-talet här. Som... Typ den här, den behövs kanske inte riktigt lika mycket längre. Nej, ja. Visst vet du. Ta den här så får vi den här. Nu skruvar alla fall. Jag kan inte förstå varför. Nej. Nej, så fan. Då skiter jag i det. Bitch! Ja, men... Anders, okej. Det var så här, va? Kan det vara så här? När jag kom ut, eller när jag körde, och sen då stannade hon ju mig för att de ville göra något testing. Ja, så hon bara, efter nästa runda då får du ställa lite längre bak. Jag bara, har jag däck för en runda till ens? Och så sprang hon och kollade. Och så hon bara, jo men jag tror du tar ett varv till liksom. Jag bara, ja men vad bra, då gör jag det. Ja, och så tänkte jag, men då måste ju vara ordentligt slut vid det här laget. Men sen när jag kom över muren, då tänkte jag, fan det är lite bättre i dem ändå liksom. Det kanske finns mönster kvar. Så då la jag i fyran och sen exploderade allt. Så nu är, jag ser tvången är väl ingen värre än vad han var. För den har ju varit, den stod vi sedan tidigare. Men jag lyckas ju slå ner den andra jävla... Åh nej! Lilla tjusken. Förbannat. Och tejpen. Ja, vad sa vi om fyra? Ja, men jag... Vi sa ge fan i fyra. Ja, det är... Ja.
Jag får låsa den där fyran på lådan liksom. Jag får ge fan igen. Eller så vill jag köpa ett större däck så jag inte kan använda fyran. Han köpt någon som... Nej, det har jag inte råd med. Jag kanske kan ta hans gamla nu när han har köpt. Ja. Det är ändå hyfsat lyckat, skulle jag vilja påstå. Bilen går fortfarande att köra alltså, upp på vagn. På den här dagen så har du kvadrat bilen mer än vad du någonsin har gjort med 360. Det är sant, men 360 har också ingen plats någonstans. Det är också sant. Ja. Och har du kollat starklådorna bak på den? Nej, för du äger den inte. Nej, men om du hade gjort det, då hade du sett att hela det bakom hjulhuset är helt uppslaget in i karossen. Hur ser det ut där då? Ja, jag har inte slagit upp det in i karossen, men jag har slagit läs karossen. Ja. Lastar du skiten? Ja. Eller ska vi bara slita lös lite paneler? Nej, tejpa fast dem istället. Har du tejp? Nej. Men jag känner någon som har. Tar bort händerna. Ja, kanske det.